Varför öppnas aldrig dörren? Det är du som ska öppna dörren. Nej, det är du som ska öppna. Du ska stå. Ja. Hej. Ja, det gick ju lite fel planerat där. Vad fan är det där? Hur kan du rulla så ens? Ja, du, nu sa du hälsa alla välkomna först så ska jag förklara vad det här är för någonting. Okej, tjena Maximan och... Skärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt fräscht avsnitt av Ark. Hej hej. Så, nu kan du förklara vad det är. Jo, det här. Nu ska vi ge cred till Jumbo Meal. För en gång när jag var inne och spelade när inte du spelade så bara sa han, åh, jag såg att ni bygger på eran bas. Behöver ni sten? Jag bara, ja, visst. Och så bara... Ja, men jag kan skaffa en sån här dinosaurie åt er så blir det lättare för att skaffa sten. Så då skaffar han en sån här. En Dodicurus. Sketen precis. Ja, ja. Jävlar! Större hela den du! Hur gick det ut? Ja, du. Det är mycket som dinosaurier gömmer för oss. Men den här i alla fall är skitbra på att samla sten. Så att den har jag använt till att samla sten för att bygga allt det här som vi ser runt omkring oss. Ja, det har gjort sjukt mycket här. Mm. Men sen så kom vi på att en sak var jättedumt. Att egentligen så är det ju trä vi behöver mest. Så ja. Att om man hade gett oss en mammut så hade det där varit ännu mer nice. Men jag tycker vi får vara nöjd med den här. För den är jätterolig. Du kan hoppa upp på den och sen så kan du liksom... Du kan rulla. Men du sitter ju ovanpå så du borde bli platt liksom. Du borde bli så platt igår. Den här väger säkert typ 2 ton eller någonting. Och vi bara lägger oss under den. Hur rullar du? Högerklick på musen. Wow! Oh shit. Fortsatt i all evighet. Jaha, det är liksom klick och sen klicka av. Ja, precis. Så att när den levelar upp så ska vi bara lägga på weight på den. Så att den kan bära massa sten helt enkelt. Ja, det är gött. Så vi ser gammal. Ja, just det. Gammaldags. Ja, just det. Och alla de här bloom-grejerna. Så. Ja, just det. Måste man komma ihåg. Gammal 4 var lite mycket. Jag kör gammal 3 tror jag. Gammal 3 är det bra. Just det. Men ska vi kolla runt lite här vad jag har byggt? Det är inte så mycket egentligen. Det är bara väggar. Typ. Men jag ser att du har någon liten våning där också. Och... Ja, alltså vi skulle ju ha ett sätt så vi kommer upp på vår balkong där. Eller vad vi ska säga att det är. Ja. Det sa vi ju i avsnitten tidigare. Mm. Men sen den här stegen upp där tänker jag att det vore ju nice att ha typ en övervåning här. Eller en halv övervåning, ett loft så att säga. Där man kan typ flyga in med våra flygdinosaurier. Ja, så det är där uppe du tänker att det ska vara. Ja. Oj, nu satt jag en slem i halsen. Ja, en ingång där. Så de kan flyga in och så bara ställer man dem där. Så de är inomhus och de inte står ute och kalla på balkongen liksom. Ja, tänker du att ingången ska vara liksom i den här väggen då? Längst upp där. Eller tänker du att den ska vara väggen? Tänkte mer i den här tror jag. Alltså jag vet inte. Jag har inte tänkt på om den ska vara där faktiskt. Men det skulle kunna vara på vilken av dem som helst. Ja, för jag tänkte nu på när du sa det här. Att taket på den här byggnaden skulle kunna varit liksom ute terrass för de djuren. Ja, precis. Men de kanske inte vill stå ute när det regnar tänker jag också. Det är jag vet. Så att då kan man ha en ingång i liksom taknivå till den där tänkte jag. Ja, det kan man ju ha. Så att de liksom kan gå in. Då borde ni sitta på den här sidan ju. Enklast. Nu, eftersom att det redan har byggt där. Ja, jo, det är sant. Och vi har ju liksom en uppgång från vårat sovrum där. Ja. Så det blir enklast så då borde det vara på den här sidan. Men det kan vi ju fixa sen. För idag så ska vi faktiskt inte bygga någonting i det här avsnittet. Nej, vi kommer vara snälla nu. Snälla pockar och... Pockar? Ja, pockar. Har du aldrig hört ordet pockar? Nej, nu kommer det med så här konstiga ord igen. Va? Nej! Det är, ja. Wow! Ja, det här har jag också byggt. En bro. Så att vi ska kunna liksom komma över här med dinosaurier. Ganska lätt. Fast grymt! As svårt att bygga för att jag kunde inte bygga ett steg längre ner. Så att, eller in. Så att man går ner i vattnet lite. Men det får man leva med. Ja, varför kunde man inte bygga ett steg längre in? För att då krockade den med marken och det blev rött. Och man kunde inte sätta och jag blev bara så arg så att jag stängde av spelet och gick hem. Jaha, så du spelar inte hemma helt enkelt? Okej, jag stängde av spelet och stannade kvar hemma. Buster! Och sen, nu kommer vi till vad vi ska göra i avsnittet idag. Okej. Okay. Dörren efter det, annars kanske kommer några farliga dinosaurier.
Det är... Du passar dig jäkligt noga nu. Vad är det där? Va? Långt som fan! Det är längre än dig typ. Det här är mitt vapen. Ja, jag ser det. Det är definitivt inte mitt. Nej. Och det här vapnet ska du också få göra. Eller jag kan göra ett åt dig om du vill. Men du, eller så kan du göra det själv. Det bestämmer du själv. Du har vi det här materialet i det? Ja, det har vi. Men du måste ju lära dig engram-grejen. Ja, just det. Så att om du går... Oj. Om du går in på... Oj. Vilken är det man kan gå in? Ja, du går in på... Oj. I! Just det. Jag trycker på tab, escape. Så då söker du bara på... rifle i filter där nere. Så får du long neck rifle. Ja, ah, där long neck rifle. Och då måste jag kunna flare gun. Mm, så du måste lära dig den först. Där är flare gun. Och då måste vi kunna ha gunpowder. Vad har vi gunpowder där? Den kan jag lära mig. Mm. Så, och sen flare. Det fanns där, fan. Och sen rifle. Yes. Så då ska du lära dig rifle och simple rifle ammo. Du kan vi kan ändå inte göra advanced rifle bullet än, för vi har inte satt upp vår fabricator. Okej. Okay. Så du kan bara göra en vanlig bullet-grej där. Och sen om när du går in i smithin, så går du in i weapons, firearms, och så har du long neck rifle. Ja, ja. Craft item. Yes. Ärligt. Och det tar längre tid att göra. Jag har aldrig sett någonting ta så här lång tid. Förut har det alltid varit liksom allting var så nybörjarnivå att liksom det går ju snabbt som helst. Ja. Okay. Och det som är dyrt, eller det är ingenting av det som är dyrt egentligen, men det som vi har lite av är gunpowder. För att göra gunpowder så måste du ha charcoal som du får när du bränner trä, och sparkpowder som du får av att göra av flint och sten. Grejen är att vi använder ju allt trä till att bygga, så vi bränner, det känns onödigt att bränna liksom. Men du ska ändå få lite ammo av mig här, för att jag har lite till övers. Nej, nu droppar jag allt, det vill jag inte. Så då bara drar jag en liten gissning och tänker att du har planerat att vi ska ut och skjuta djur. Ja, både jag och nej. Vi ska testa lite. Vi har inte vi ska så skjuta mycket... jumbo. Nej, vi ska inte skjuta jumbo. men sådär. Jag kommer inte ihåg hur man delade på stacks, så att jag gjorde det manuellt. Gotta load my gun, man. Yes, och ett skott i taget. Är det här så här gammal krutpistol liksom? Typ. För att sen när vi kommer till level 70 så kan vi göra advanced rifle. Men jag är bara level 65 och du är bara level 47. Dang. Dang. Men vi kan gå upp på våran takterrass så ska vi testa och skjuta. Oj, här går man in. Så kan vi testa och skjuta ett djur. Oh shit, jag behöver vatten. Jag ska bara dricka ur kranen. Vi har äntligen en kran. Ja, den har jag också fixat. Så jävla gött. Och jag sa det precis innan vi började avsnitt också, att du har suttit den så jävla bra på liksom på den här lilla cookingpotten. Ja. Så att det ser ut som att det är ett stöd som håller uppe röret liksom. Ja, det har varit faktiskt väldigt snyggt. Ja, det ser skitgrymt ut. Okej, okay, jag har ju pimpat mitt gevär också. Jag vet inte om du vill göra det. Nej, jag vill inte. Jag har allting i turkos. Det är skitsnyggt, kolla. Nu ser du vart jag är någonstans eller? Ja, jag ser vart du är. Jag ser vart ditt vapen som försöker skjuta mig i nyllet. Mitt vapen ser grymt ut när det är så här vanlig metallfärg. Och så är det så här, ser ut som du har typ råkat få en hink på dig med färg typ. Leksaksgevär. Siktet är turkost också. Det matchar din skalle. Så att jag borde nog skjuta dig i bakskallen. Nej. Jag är inte där. Nej, jag ska... Så, men det som jag tycker är jobbigt är att vi har det här crosshair. Alltså siktet i siktet. Har du det också? Ja. Ja, det du sa du ju. Vad dum jag. Jag skulle vilja att det försvinner när man siktar in. Tycker du det är gött att det är där? Ja, men det känns overkligt. Fast i och för sig är det något spel. Är det här spelet verkligt på något annat sätt? Nej. Vi skjuter den där snabba Sigurd där. Så sikta på huvudet och så skjuter vi på tre. Okej, okay, klara. Ett, två. Nej, det rör på sig. Det rör på sig. Fan, okay. Fan, så fort det stannar. Ja, då bara pang i huvudet. Nu. Ja. Oh. Okej, okay, han behöver ett skott till tror jag. Där då. Okay. Så att, alltså, det behövs inte många skott för att döda en dinosaurie.
Men det tar ju tid att ladda om, så att man vill ju inte liksom vara jagad av en dinosaurie och försöka skjuta den. Nej, det är sant. Så helt enkelt, det här, de här vapnen är till för att såhär defenda typ. Inte... Ja. Jag tänker om det är någon raptor som står och väntar utanför våran bas, så kan vi bara stå här uppe och skjuta på den. Så vi skjuter ner den här snubben? Okej. Okay. 1, 2, 3. Det är 2 skott. Ja, oh, yeah. 1 från dig och 1 från mig. Och jag sköt dess huvudet. Och det, grejen är att vi har ju de här vapnen nu. Det är ju kul och det är kul. Men alltså, man kan ju inte skjuta så långt. För att vi kan ju inte se så långt med dem. Vi har ju bara det här siktet. Så, det jag tänkt är att vi ska försöka göra ett sånt här kikarsikte. Ja, okej. Okay. Hur mycket mer distance får man då? Det är faktiskt oklart. Jag vet inte. Nu trycker jag på tab igen när jag skulle gå in på i. Herregud. Då ska vi klicka in på i och kolla mgrams. Ja. Vad heter den? Scope. Scope. Scope attachment. Där, ja. Okej, okay, vi requires... Jag kan inte se vad det står. Vad är den required? Jag vet faktiskt inte. Det får inte plats i rutan. Det måste ju vara... Vad kan det vara för något, den requirer? Ja, jo, kan det vara? Det måste vara... Hur ska man kunna se det? Men jag tror att det är... Har du lärt dig... Vad heter det? Kikare, liksom. Vad heter det? Oj, shit. Hela mitt spel åkte ner. Åh, nej. Crashbangare. Jag vet inte. Det ser ut som att vi har lite tekniska problem. Jag försöker komma in igen. Du är fortfarande kvar här och står och tittar ner i din hand. Ja, det verkar som att det bara la ner sig. Vad heter den? Nu, så. Okej. Okay. Är du tillbaka? Så, jag är inne igen. Gött. Samma ställe. Vad heter den? Den heter Spyglass, heter den av någon konstig anledning. Spyglass. Där, ja, okej. Okay. Ja, den måste du vara, ja. Mm. För att det känns mest rimligt. Ja, det var den. Okej, okay. Så... När vi går in på smidin här sen, när du har lärt dig scope attachment, så kan vi se vad vi behöver för att göra den överhuvudtaget. Ja, och då är det, borde det vara weapons och sen attachments, yes. Och där har vi den. Så crystal 20 stycken och 5 stenar. Yes, och metall. Metall har vi lite av här i smidin, och sen så har vi en del i vårt lager. Ja, vi har tillräckligt mycket i smidin just nu väl? Eller 76 har vi. Okay. Ja, vi har mer här. Men grejen är den att crystals är det vi behöver. Och det finns crystals på 2 ställen som jag vet om. Och det är i grottor, och dit är vi inte redo att gå än. Och sen på ett berg som är typ vid våran bas där vi var förut. Oh. Våran gamla bas. Så jag tänkte, är det lätt att, vi skulle, att skaffa? Ja, du bara går dit och sen hugger sönder kristallerna helt enkelt, så får du dem. Men det som är lite jobbigt är att vi har ju bara en flyg... Dinosaurier. Ja, men då kan du bara dra med mig. Precis, det var där jag tänkte. Så, hur... follow one. Kom, flygande Freja. Kiss, kiss, kiss. Jag tänkte, jag ska bara kolla om jag har något viktigt på mig. Jag har lite stenar och grejer, det kan ju vara bra att ta bort ifall du ska lyfta mig. Ja, faktiskt. Jag tar lägger i det här. Den här hade massa skit som jag inte behöver. Vi kan ta bort. Den och den. Så. Där. Jag har borta allting. Fast vi kanske ska stacka upp lite med mat först innan vi drar. Oj, nu följer den efter mig. Det kan vara bra, ja. Så, om du tar fågeln och sen går ut och dödar någon dinosaurie. Det lättaste är ju någon sån här. Åh, oh shit, fan. Det är helt stängt här nu. Så kan du göra det. Så ska jag se till att... Jag vet inte vad som händer. Okej. Okay, jag har inte kommit i vägen. Okej. Okay, där, ja, vi har ju en dinosaurie bara ligga så här. Jag slår på den så får vi massa... Okej, okay, nu har vi 43 mat. Det räcker, va? Ja, så kommer att landa där vi har... våra fireplaces. Oj. Så. Hej. Hej, hej. Hej, hej, hej. Går det snabbare att koka den här? Det vet jag inte. Ingen skillnad. Nej, vi kan inte, jag tror inte. Det här måste man använda så här, använda recept för att göra typ soppor och grytor och sådana saker. Ja, ah, okej. Okay. Konstigt. Vi ska ha spark powder. Jag lägger in... nej, just det. Det ligger i den här fågeln. Yes. Så du kan sprida ut det i de där. Ah, jag kan inte... Jo, nu. Okej, okay, vad konstigt. Va,
Jag kunde inte komma in i inventory för att jag stod tillräckligt nära typ, och det var bara en meter närmare. Okej. Jag lägger i mat. Vart har vi Lightfire. Access inventory. Lägg i mat. Lägg i mat. Jag lägger 18 i den och så lägger vi in 20 i den här. Bra. Jag måste lägga av mig lite onödiga saker, känner jag. Ja, det här vapnet kanske är onödigt att ha med sig. Ja, men tänk om det kommer en farlig dinosaurie och du känner att du behöver vapnet. Va? Ja, det är sant. Fast då har jag 2 skott så jag har inte stor chans att överleva ändå. Jag har 1 skott så att... Ja, då kan vi döda 1 monster tillsammans om ja. Vi alla träffar en headshot. Typ. Då måste vi ha liksom teamwork där. Ja, jävla teamwork. Vi använder samma fågel som fågeln dör då vi är helt körda. Och vi åker dit med 2 liksom skjutvapen fast bara 3 skott. Så båda måste träffa så här skott perfekt, annars är vi döda. Liksom. Och vi är inte säkert på om vi kan flyga med kristaller hem, för de kanske är för tunga. Nej, jag tror inte att de väger så mycket. Vi har lite kristaller. Har vi? De ska ligga i smidin här, tror jag. De väger, ja, 7 kristaller väger 7 weight. Ja, okay. Så att, och vi behövde totalt 20 var. Så vi behöver alltså 33 till kristaller. Har du ätit någon mat? Nej. Se, det tar lite tid här. Ja, det tar lite tid att koka den här grejen. Jag tar 2 stycken nu. Ja. Ljus. Alltså måste han smaska så mycket? Det låter faktiskt han smaska som fan. Ja. Han kan ju faktiskt tugga med stängd mun, tycker jag. Han bara... Jag kommer, den här är så seg på att svänga. Det här är dålig svängradio. Ja. Jag ska hugga lite sten medan jag väntar, tänkte jag. Så det var... Nej, jag vill se hur den här hugger sten. Ta den här stenen som är där borta. Jag försöker vända runt här. Jaha, du försökte komma ut där alltså. Ja. Har vi någon sten? Här har vi sten. Ja, ta hugg den stenen. Hur mycket sten får du av det liksom? Där på ett slag fick jag 96 sten. 96? Ja. På 2 slag har jag fått 167 sten. Så det är ju hur värt som helst. Det tråkiga är ju att den blir så tung sen. Nu gick den upp i level. Då kan vi lägga på lite på weight. Nu går den lite. Kan du hugga de större stenarna också? Ja, det kan vi också göra, tror jag. För att den där stenen ska inte vara en sån huggbar sten. Det ska liksom vara en dekoration till dammen, tänkte jag. Jaha. Är du säker? Alltså om vi inte bygger närmare de här stenarna så kommer vi att kunna gå och ta de här stenarna hela tiden och tjäna sten. Och det är ju jättebra när vi behöver liksom. Ja just det, för de kommer tillbaka för att vi inte bygger närmare. Mm. Men du, testa och slå lite om du vill så tar jag den stenen som han fick här och går tillbaka med det. Okej. Okay. Men hugg inte för mycket för att då kommer han inte kunna gå sen. Och då måste du ropa på honom och han följer dig. Ja. För du är ju, du väger också rätt mycket, Marcus, så att du kan ju inte sitta på när du ska. Alltså jag väger ingenting nu, för att jag har ju lämnat av dig. Ja, men du väger ju ändå med din armor och dig själv. Ja, det menar jag. Tänkte jag på. Oj, där flyger en stenbit. Oi! Flyger som frigolit, typ. Let's roll! Om man rullar och väger mycket, rullar du lika snabbt då? Nej. Nej, okej. Okay. Alltså du ser ju så brutalt stor ut på den där eftersom att du är ju så lång som man kan vara. Ser du hur bredbent jag är? Okej, tömma av honom. Okej, tömma av honom. Alltså inte skitet där utan tömma av. Kan jag ta alla sten, tror jag? Ja, jag kan ta all sten. Tömma av honom. Åh, så långsam och svängradies. Ja, det är ju hur jobbigt som helst. Vi borde levela upp han här så han kan bära hur mycket som helst. Ja, det är där vi ska ta. Så fort han levelar upp så ger vi liksom till weight. Så att han kan bära mycket. Ja, så han väger mer. Ja, så att han väger mer. Det hade ju varit skitkonstigt. Jävlar alltså, den här jäken. Det här är ju en dekorationssten. Jag fick wood. Jaha, jag siktade fel bara. Svansen råkade nudda träd. Ja, slog jag till dig där? Nej. Jag tror inte att man kan slå sina egna dinosaurier med andra dinosaurier. Ja,
Hatar allting. Det är turkos. Jag har aldrig sett de här djuren i sin natural habitat. För att alla direkt när jag ser dem, de blir färgade. Ja, de är ju skitcoola ju. Det är vårat signum det här. Att när de ser en massa ljusblå dinosaurier, då är det vi. Jag hoppar av min del. Ja, det är verkligen vår alltså, signatur, men frågan är om det är liksom en fin signatur. Vi kanske byter färgkod någon gång. Alltså, vi har till och med gått till alla de andra och bara, oh fan vad grymma deras dinosaurier ser ut. Bara för att våra egna bara är en rak färg. Och... var vi sten? Längst åt hörnet. Jag gick hela vägen åt det hållet. Okej. Okay. Nu är jag redo och jag tror maten har antagligen bränt den igen. Ja, ta maten där så sticker vi iväg på äventyr. Mat. Ska jag släcka också? Nej, ja. Ja. Ja, det är, okay. För att annars så tar det massa. Det är sant. Jag tänkte bara att maten ruttnar ju ifall vi släcker, men det gör den ju ändå. Fick jag tag i det? Nej. Nej. Åh, oh, shit, jag har tagit mig! Ja, nej, du släppte det. Åh, oh shit, jag tar jag mig! Så, nu ger vi oss på äventyr! Det känns inte säkert. Det kanske säkert. Finns... Ska jag släppa det här? Nej! Här, det, nej, det kan finnas här nu när jag tänker på det. Att, eftersom det här är ett högt berg. Och jag hittar de andra kristallerna på höga berg. Så att, kan jag se, vi borde ju se det i sådana fall. Åh, oh, vilken plats att bygga en bas på! Hur ja. Platt som helst! Hur plats som helst. Hur kunde vi inte sett den här när vi letade efter en plats att bygga på? Nej, det fanns inte. Vi flyger tillbaka! Vilken jävla syn över hela världen alltså. Ja. Vilken nostalgitripp det här blir. Tillbaka ja, till början. Ja. Och ska jag släppa det här ovanför den där hajen? Åh, det är en jävla haj! Oj, jag råkar klicka. Nej, skoja. Då hade jag ju sett det. Du kan inte säga att jag råkar klicka och sen klickar. Då var du med mig. Jag råkar klicka, klick. Är det en annan fågel? De här fåglarna ska väl inte vara här? En sån fågel vill vi tämja också för att de är nice! De kan bära ganska mycket mer. Kan de bära hus? Nej, det är inte de fåglarna som kan bära hus. Nej. De fåglarna som kan bära hus är... De tar typ 3 timmar att tämja tror jag. Eller 2 timmar nu, tror jag. Jag tror Whippet skrev det i vår Skype-chatt. Här har en gamla bas! Oh yeah! Still standing. Hopp. Still... Åh nej, jag kommer dö! Lever du? Holy moly! Jag förlorade inte ett enda liv för jag landade precis på staketet. Ja, men jag hade ju räknat ut allting. Det hade du inte alls gjort, du tänkte mörda mig. Nej. Jag glömde mörda. Har vi kristaller i de här kistorna? Jag tror inte det. Jag måste bara vila lite med fågeln här så att han inte dör av trötthet, helt enkelt. Nostalgitripp. Är det här typ liksom... Typ 4 avsnitt tillbaka. Ja, typ. Liksom det är knappt länge. Ja, det är så länge sedan. Så många avsnitt sedan. Har vi någonting kvar i de här? Nej, ingenting här. Ja, det finns en metall i smälten. Dricka lite vatten. Det är vi ändå här. Ja, det är fan. Jo, ja, oh, här finns lite bär och skit. Men det är sånt som du antagligen bara... Nej, fan, det är skit. Ja, vad ska vi med det till? Okej. Okay. Oh. Vet du vad jag dricker? Kom ut här så ska jag plocka upp dig i mina klor. Vart är du? På framsidan. Jaha, okej. Okay. Jag ser det där som framsidan. Det här är baksidan. Nej. Kanske. Plocka upp mig i dina klor. Och gode mästare. Åh, oh, shit! Under marken. Ja, du vet. Jag kan ju mina magitrick. Det här är inte ett magitrick. Det är bara dinosaurier som håller upp en person. Nu tycker jag inte vi ska fastna på detaljer här. Nej, vi ska fastna i klonen. Här är berget. Är det här det berget? Jag tror det. Ja, titta. Här ser du kristallen. Wow. Ja. Jag dog nästan av det jag sett. Är det här kristall? Ja, kolla. Jag fick... Oj, där har vi 11 kristall. Jaha, det var kristall. Fan. 21 kristall. Så ta bara... Vi tar alla de här kristallerna så är vi ju sett sen. Liksom, set for life. Ja, där var kristaller. Åh, oh, grymma kristaller. Liksom, jag är redan tillräckligt nu. Den här kan inte hugga. Har du redan tillräckligt? Ja. Jag får liksom 9 kristall av en kristall. Så... 9 kristall av en kristall.
Så vi har tillräckligt nu kan vi åka hem om vi vill. Okej. Men fan, du hittar alla. Ja, jag hittar en. Jag hittar en innan dig. Ha ha ha. Oj, kolla, jag fick 67 kristaller. 67, ja, typ 10. Och här är en kristall också som gömde sig. Din lille, lilla gömmare där. Det måste finnas fler som gömmer sig. Här finns en som gömmer sig. Var är du? Jag fick 10 den. Ja, tack! Oh, shit! Nej, jag missade. Nej, jag hade det. Oh, jag kan se under marken. Håller jag dig nu? Ja. Är du ovanför marken? Illusions. Ja, jag är ovanför marken. Oj, nu är vi tunga. Oh shit. Okej, vi måste landa. Klarar vi inte av det? Jag måste kolla. Jag fick lite sten också, så där kan jag ju droppa. Har den här tagit upp någonting? Nej. Har du något mer på det än kristaller? Ja, jag har också lite sten, kan droppa det. Droppa det så vi ser om det hjälper. Metall också, du kan droppa också. Var det mycket metall? Nej, 2 eller någonting. Ja, men då så. Är du redo? Ja. Fick jag dig? Nej. Jag hörde klämde, typ så huvudet skulle gå av fast bredvid. Ah, okej, okay, nu har du med huvudet. Så, okej, okay, vi är lite tunga men det är inte så farligt. Ja. Fan vad bra, då kunde jag ta med min rare mushroom som jag fick med mig. Fick du en rare mushroom? Ja. Va? Aldrig hört talas om. Nej, det är, jag vet inte vad det är. Ja, det står här, you feel lightheaded after just touching this. Ingesting it would be dangerous. Oj, det låter som en farlig svamp. Åh, kolla! Ser du där nere? Våra thatch foundation som vi använde för att ta oss över. Just det, gamla minnen. Ja, så där tror jag var på din stream. Ja, det var det. För att det var då vi skulle bygga upp huset igen eftersom att vi bytte till en server. Ja. Eller vi bytte server. Nu var det? Vi bytte till en server. Du hade ju sen så. Ja, just det. Det här är tredje servern som vi är på nu. Ja, just det. Blir det ju. Fast från den här och den förra så byttes ju inte världen. Nej. Så det är märkligt. Nej, men det blir den fjärde servern. Fjärde servern? Har den byggt igen? Nej, nej. Nej. Nej, jag räknar bara inte med det. Utan först så spelade vi ju på min dator. Sen så spelade vi ju på en server som jag fixade. Och sen så spelade vi på en server som Whippet fixade. Och sen bytte han. Fast jag bara bytt svärd 2 gånger. Du bytte också server till en host? Ja. Ja, ah, okej. Okay. Jag trodde alltid det var en host. Nej. Första var ju... Då spelade du direkt till min dator. Det var ju därför vi inte kunde gå ifrån varandra så långt. Ja, just det. Okej, jag måste vila här. Annars kanske vi inte klarar hela vägen. Så kan jag... Liksom sitta fast i din klo och loota någonting under tiden vi flyger. Alltså vad menar du loota? Alltså typ att du hugger sten? Nej, alltså den här grejen här framför till exempel. Jaha, jag vet inte, vi kan testa. Experimento! Experimento! Så. Jag tror vi har gått över 20 minuter nu också förresten. Men jag är osäker bara för att eftersom mitt drags ner så resetar den timern. Oh, nej, nej, okej, okay, jag kunde inte. Eller jo! Jag kunde! Ja! Eller det kanske var... Nej, nej det är flera grejer. Snodde grejer av dig. Nej, du tog bort dem. Jag snodde grejer av flera grejer. Freja. Jag vet inte alls rätt. Jag vet inte, jag lägger tillbaka dem. Står det ädet nu? Står det ädet rare mushroom? Ja, nej. Nej, ge inte den till flygande Freja. Tänk om du lätar upp den. Det och sen är det plötsligt böjs... Flyga på 9 eller något. Lite drogad liksom. Ska vi se till att bygga den här scope attachment så kan vi göra klart det. Yep. Det måste vi ju hinna. Så, ska jag släppa dig där. Yay! Jag går in i Freja och hade ingenting där jag kommer på. Men vi måste ju ha järn. Ja. Metall. Och nu när jag har allting jag behöver för att bygga här så behöver jag bara ta bort det enda som står i vägen. Du säger att jag skjuter i huvudet. Det säger jag. Vad snackar han om? Okej, vi kan crafta 4. Så jag craftar en, jag tror jag borde räcka. Men inte mig då? Den kan du crafta själv. Eller har du inte lärt dig en, Grammen? Jo, jag kan crafta den själv. Jag tänkte bara, jag kan crafta 4 stycken. Så jag craftar inte mig själv. Jag kan crafta 3 stycken. Nu ska vi se hur den ser ut. Åh, jäklar vad coolt! Är det grymt? Ja. Vänta, jag har inte fått min än. Det har inte varit ett julafton med en. Så! Åh, jag levlar upp. Hur gör jag med det här då? Scope, vänta här. Du bara drar på den på svärdet.
på geväret, så blir det automatiskt. Åh, grymt! Kan man så här andas lägre så att man... Oj, inte siktar. En aning. Det borde man ju kunna göra. Ja, det brukar vara så. Nej, det var inte mellanslag i alla fall, för då hoppar man. Det borde ha en lättare väg upp det där jävla taget. Jo. Okej, så vi ser hur långt vi kan se då. Ja, ser alltså, man verkligen längre? Man ser där borta... Jag vet inte om man ser längre faktiskt. Jo, visst gör det där. Om du tittar på de djuren där borta så ser du hur små de är nu. Och sen när vi liksom scopar in så blir de ju... Ja, men jag tänker alltså, typ om du har en render distance på lägre och du typ inte ser ett träd längre ifrån. Kan du zooma in då vad jag ser? Nej, det kan jag inte. Kolla den stenen där. Ser du den? Jag ser inga stenar. Den här stenen. Det är en jättestor sten här. Okej, okay, ja. Jag har lite lägre render distance än vad du har. Ja, okej. Okay. För att när den så här börjar komma fram och så här flickra fram, du vet. Mm. Så kan jag zooma in på den och den fortfarande genomskinlig. Ja, men det... Vad konstigt. Ja, det är lite konstigt. För att djur verkar man se längre då, alltså. Men hur ska jag kunna... Jag vill ju veta hur jag andas. Finns det option? Okej. Okay. Så kan vi säga... Men ja, jag vill tacka alla för att ni har velat kolla på den här videon. Och, ja, det var jättekul. Ja, vi hörs nästa gång. Och nu blev det en lite extra lång video. Jag tror den här är nästan 30 minuter. Då fick ni som ni ville när ni vill se mer ark. Jag kan inte klaga. 30 minuter. Ja, min timing sönder och du har inte en timer längre. Det är bra alltså. Ja, så vi hörs i nästa video. Ja, ha det bra. Hej då! Hej då! Okej, Marcus är... Så! Hej! Hallå! Jag hörde inte att du kom. Nej, okej. Vi måste faktiskt olja den där dörren lite.